Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Mantles adventskalender. Och de har ju som bekant från tidigare år en adventskalender med 5 stycken luckor, med andra ord alla advent och liksom en julaftonslucka. Och jag vet att det är jättemånga som tycker om det här konceptet. Jag är också ganska säker på att de här 5 produkterna är fullstorlekar här i. Förra året så var den här otroligt trevlig. Och som ni vet älskar jag Mantel. En utav er kommer ha chansen att vinna en sån här låda utav mig. Och ni vinner genom att tävla nere i mitt kommentarsfält. Och alla regler för tävlingen står i min beskrivning. Så missa inte det. Innan vi fortsätter vill jag bara prata om elefanten i rummet. Jag har bytt hårfärg. Jag hoppas att ni gillar det. Jag älskar det. Och nu kommer det bli några videor då. Du vet, det kommer blandas lite. För att en del saker har jag spelat in som jag inte kan eller får lägga upp en och sådär. Så det kommer komma och gå lite hårfärg här nu. Men jag hoppas i alla fall att ni gillar min nya hårfärg. Det är jag verkligen, ja. Det här är väldigt lik min naturliga hårfärg. Lite mörkare än min naturliga hårfärg. Och jag har ju tidigare haft 10 år av svart hår innan jag gick över till blonda. Så jag känner mig verkligen hemma. Men idag ska vi alltså börja med att öppna den här lilla filuringen då. Och det är som sagt Mantle. Och för er som inte vet vad Mantle är, så är Mantle ett svenskt hudvårdsmärke som fokuserar på ingredienser, hudvårdsingrediensen CBD. Och de är extremt bra. De är ganska pricey. Så en sån här låda är goals att ha. Jag ska lägga bort min tofs som jag blir tokig på den sen när jag redigerar den här videon. Därför är det goals att om man inte har testat Mantle och så innan, så kommer man älska en sån här value box. Men nu ska vi alltså öppna den här tillsammans. Det är bara 5 luckor, så jag gissar att det här kommer bli en ganska kort. Jag älskar Mantle and I'm very excited about it. Glöm inte bort att ni kan vinna den här nere i mitt kommentarsfält. Och nu, oj, lucka nummer 1. Nu ska vi se här om vi kan börja med att få ut det här. Och gud, jag ser så höstig ut nu. Mörka håret, mörka naglar, julgraden. I'm excited, okej. Okej, det här var ju jävligt enkelt. Med naglarna, okej. Lucka nummer 1. Det känns som att det är någonting tungt. Det är definitivt en fullstorlek här i. Okej, första luckan har The Shroom Essence, som är deras essens. De kallar det Skin Potion. Men det är alltså en essens som du klappar in i huden. Och den här är så trevlig. Jag kommer antagligen att behålla typ alla de här produkterna, för att jag älskar Mantle. Jag har ett helt skåp av Mantle här hemma. Så här ser den ut. Och det är alltså en essens. Jag vet inte om vart du lägger betoningen. Men det här är alltså lugnande, återfuktande. Du får jättemycket lyster. Du klappar in den i huden. Du kan också klappa in i flera lager om du vill ha extra mycket fukt eller extra mycket glow. Och den är bara, den är så bra. Det är en av Mantles lite senare lanseringar ändå. Jag tar lite slurk i luring av min. Oj, när det är vänligen något första för idag. Skål. Men alltså, det är en av Mantles lite senare lanseringar. De har kanske haft en, gud, alltså tiden går så fort. Men sista halvåret, sista året. Men i alla fall så himla bra. Så kul att vi får en Shroom Essence i adventskalendern ifrån Mantle. Lucka nummer 2. Jag tar upp lucka nummer 3 så att jag kan få upp lucka nummer 2. Och i lucka nummer 2 så har vi, vad har vi? Oj! Det är High Five, deras Repairing CBD Hand Cream. Och de har bytt förpackningen med den här. Min, som jag fortfarande har, det är jättelite kvar ändå också. Det här var ju perfektion for myself. Den brukar vara lite genomskinligt ut, men nu har de bytt förpackningen. Den här är superbra. Det är en handkräm, jag älskar handkrämer. Och jag fattar att det kan vara lite underwhelming för några, men det är en extremt bra handkräm. So I will definitely be keeping that for myself. Och om ni inte någonsin har luktat på en Mantle-produkt, så har de ganska stark doft. Det är en naturlig doft om du värdesätter det och inte vill ha kemiska dofter. Men det är alltså en väldigt citrusig. Det är inte det här sliskiga, utan det är en väldigt fräsch citrusdoft. Och den avdunstar också från samtliga produkter ganska snabbt. Men det är viktigt att komma ihåg, tycker jag, om man ska använda produkterna från Mantle. Och jag, som sagt, jag älskar Mantle. Älskar inte parfym i hudvård till kroppen. Handkräm har jag inga problem med. Det använder jag. Desto mer doft, desto bättre. I don't care. Men skitsamma. Den här är jättebra. Men de doftar ganska mycket. Och det kan ju vara en irritationsmoment för några. Jag kan också säga det, jag såg det på hemsidan nu. Jag ska länka det här nedanför också. Jag länkar givetvis den här
adventskalendern så fort den finns att köpa. Jag har fått den här utav Mantel för att kunna öppna på kanalen liksom. Och de hade, jag beställde idag i morse, de har The Whip, ni vet hudkrämen, hudbuttret, det feta, rika, på 50% off. För de har fått en batch som är lite kristalliserad, det är inget fel på den, gör sin grej. Men den har som små klumpar, eller kan ha snarare små klumpar i sig. Och vill ni verkligen testa här kroppsprodukten, inte gjort den, så är de som sagt på 50% nu på hemsidan. Jag beställde i morse, den är svinbra. Okej, lucka nummer 3. Vi har fått det Rebound serumet och det här är faktiskt mitt favoritserum från Mantel. Jättelänge så var mitt favoritserum från Mantel oljan, alltså deras original, jag älskar fortfarande den så himla mycket. Men Rebound serumet är någonting, it's something else alltså. Den här är så himla bra. Det är den här som har den klassiska mantelfärgen på produkten. Den har peptider, hyaluronic acid, CBD och stämceller. Och den här är super tunn. Jag ska inte spruta ut något, för jag kommer spara den här. Men jag har en halv full, så jag vill inte bryta plomberingen på den, eller vad man ska säga. Men den är super tunn, den känns som vatten på huden, men den ger jättemycket fukt och stärker huden superhärligt. Ofta så är ceramid eller peptider eller serum med peptider, tycker jag brukar vara lite för rika ibland. Inte för rika, men de kan vara rikare i konsistensen. Men jag älskar hur tunn den här är, som också då gör att även oljiga personer och så kommer älska den här. Och den är perfekt under en lite fetare kräm för mig under vintern när jag är som torrast. I really love this one. 3 av 3 produkter hittills är, det här är produkten som jag använder hela tiden. Alltså, jag har dem alltid i badrumsskåpet. Lucka nummer 4. Och i lucka nummer 4. Jag satt precis och funderade på vilken av deras hero produkter de skulle ha. Och så tänkte jag att vi inte kommer få oljan för att vi har fått Rebound serumet. Men det här är alltså The Calm Balm. Och det här balmet är 1 av 3 första produkterna de inte släppte. De släppte oljan, den här multibalmet och Dream Masken. Och Dream Masken och oljan och kambamet är till this day fortfarande toppprodukter från Mantel, tycker jag. De är så jävla bra. Och det här är multi bamet, eller vad man ska säga, kambamet är, ska se här. Så här ser den ut, det är liksom, tänk lite läppbalsam konsistens. Du kan ha den på läpparna, torrfläckar, nagelbanden. Jag brukar också använda på torra armbågar. Det här finns som inget annat. De har också kambamet i en tub, som jag just nu faktiskt har i min handväska, så jag har ingen sån här öppen. Så den här kommer direkt att få hamna i mitt badrumsskåp för att öppnas. Men det här är verkligen en helt sinnessjukt bra produkt. Jag hade en period där ingenting funkade på mina läppar och sånt, för mina eksem tar ju över hela mitt ansikte på vintern. Och den här, it saves me, I really love it, and it's really good. Och det var lucka 4. Och det är som sagt fullstorlek och fullstorlek. Lucka nummer 5, det måste ju vara någon av krämerna. Och frågan är bara vilken utav dem. Vi fick Dream Masken förra året, om inte jag vill missminna mig. Och jag gissar att vi kanske kommer få den nya gröna krämen. Och den är ljuvlig alltså, jävlar vad den är bra. Okej, vi ska se. Det är en kräm, det kan jag utvinna ifrån locket. The Green Mask har vi fått, oh my god. Okej, den hade jag inte gissat på. Men jag är glad about it. Det här är en ansiktsmask som ska tvättas bort. Och den här är så här grön som ni ser. Den heter just det heter The Green Mask. Och det är en matcha mask som har honung, matcha givetvis, CBD och BHA. Det är en väldigt mild exfolierande mask som funkar extremt bra oavsett hudtyp. Älskar Green Masken. Jag hade med mig den på semester hela sommaren. Alla mina resmål hela sommaren. Den var kul. Det ska bli spännande att se om jag kommer älska den här lika mycket när vintern kommer, när jag är betydligt torrare. Man är ju snortorr, kan jag ju säga. Jag sätter ihop den här lilla asken, ställer den här och säger precis som det är. Det här är en jättefin kalender. Det är inte en 24 luckors kalender, det går inte att jämföra med 24 luckors kalender. Men vill man testa Mantel och inte har gjort det, så är det här 5 stycken enormt bra produkter att börja med och testa. Du får en du vet, en väldigt så här mixad, bra, liksom, du vet inte var du ska börja, du har lite utav allt, vilket jag tycker är superkul. Jag länkar den så fort det finns att köpa, det finns kanske till och med redan att köpa, jag kommer göra det. Och jag länkar också det där erbjudandet med The Whip Cream, för att den är så jävla bra. Den rekommenderar jag verkligen allihopa att köpa. Brukar ni smörja in er och gillar en fet kräm, för den är fet.
då är den på 50% och den luktar ljuvligt, den är fantastisk och förpackningen är snygg. Alla bra grejer. Jag hoppas att ni har gillat den här lilla kalenderöppningen. Och sen så syns vi igen förhoppningsvis very soon.